hemmalaget som börjar den tredje perioden i spel i powerplay i dryga halvminuten till. Bertov slår ifrån sig. Ja, vi såg ju skotten där också. 29-10. Så Haukeland har haft betydligt mer att göra så här långt än kollega Reideborn. Magnus, vad är era tankar nu? Hur ska ni komma ur det här? Ja, vi måste försöka hitta kraft och gå framåt lite. Nu får vi försvara oss hela tiden. Och nu har vi klarat av de här utvisningarna. Så att, jag hoppas vi får hitta lite kraft och få lite långa anfall uppe där. Men vad har ni gömt den i sådana fall? Men det har varit lite soppatorsk hela matchen, känns som energimässigt. Hur ska ni hitta det nu? Ja, men det räcker med att pucken slutar rätt en gång och man får det. Man kanske får någon mål. Då får vi energi från det också. Så att, det gäller att bara kämpa på. Matchar ni stenhårt nu eller vad händer här nu? Kommer ni matcha stenhårt eller hur gör ni? Ja, nu försöker vi alla knep vi kan så att försöker allting. Tack så mycket. Och nu sätter man in både Amner och Ytterell tillsammans med den här formationen. Nu är all offensiv kraft som finns, höll jag på att säga, nästan inne i Leksand. Amner med ett ruggigt skott från blå linjen. Släpper på Harry istället, söker Amner som hade sökt ny position. Ytterell är där uppe också. Harry hittar till Ytterell. Alexander Ytterell, och då kommer reduceringen! Alexander Ytterell gör 3-2 till Leksand! Ja, det är ett genidrag från Perra Jonsson eller vem det nu var som valde att sätta in både Ytterell och Amner. Ja, det var ett lyckat drag. Jag hade det precis i munnen. Men det är klart, vad har han för val? Han måste ju chansa lite grann och toppa upp laget för att få Modo lite knäsvaga här. Och vi sitter här, Modo kommer inte ut, sätter press. Harry spelar över, långt pass. Och sen är det mycket folk i vägen och framförallt två röda spelare som jag tror skymmer Reideborn. Och möjligtvis att det tar på någon också. Det blir en lång förflyttning, ja då. Det ser ut som det tar på någon och byter puckbundna. Han ser bättre härifrån. Ja, det är Knut det tar på. Det är Knut som får det där målet, eller ska ha det. Om det här står sig så har Modo alltså säkrat SHL-kontraktet. Leksand måste göra mål för att ta det här till en förlängning. Jag ser att man är inne i Hedman, Welch. De två kanske starkaste backarna också för att försvara det här. Det är Knut som försöker ta sig vid, ja, med klubban och Jon Knut utan klubba. Bertov vinner tillbaka. Ingen målvakt i Leksand. Spel 6-5. Knut med klubba igen. Och nu är det bara minuten kvar för Leksand att få till det här kvitteringsmålet. Lägger ner att jobba på för Pakkolanvara. Han hittar till Bertov. Amner finns där. Här kommer skottläget för Ytterell och han gör det igen! Alexander Ytterell kvitterar till 3-3! Och vad är det som händer med Leksand den här säsongen? Man kan aldrig räkna ut Leksand! 19.08 gör Alexander Ytterell 3-3 och det här är ju helt osannolikt! Ja, det är bara att lyfta batten för detta Leksand. Alltså man kan, som du säger, aldrig räkna ut dem. Titta här, vad fint de spelar. Berto över. Ytterell, han laddar ju två dagar i förväg och så bara klipper han till. Lite passivt Modo naturligtvis, kommer inte ut där och ja, det är ju ett skott som ja, och där ser vi Foppas reaktion. Han kastar allt han har. 0-0-8 Alexander Ytterell, två målskott senast. Här gäller för Andreas att skapa mod i det här laget. Komma upp. Se möjligheterna. Skottstatistiken 47-14, men det är 3-3 i mål och det är ytterligare en heroisk insats av Leksand i den här matchserien mot Modo. De är på väg att ta det till en förlängning i den sjunde matchen de här två lagen emellan. Ja, det blir inte mer dramatiken så här idag. Men här kommer jättemöjligheten för Modo. Haukeland räddar, han är tillbaka i kassen. Och vilket läge för Bill Thomas att avgöra den här matchen. Olofsson har fortfarande möjligheten. Kwiatkowski laddar. Haukeland har den där också. Ja, vilken rysare. Vilken rysare vi har framför oss. Och Bill Thomas är ju så nära. Titta här. Friläge i slutskedet. Och det tar i stolpen. Det tar i stolpen. Jag studsar över benskyddet ut på andra sidan ser det ut som. Titta, där kommer han ut pucken. Ja, går det att komma närmare. Pettersson är det som ska teka för Modo. Och
Harry. Rantakari finns i skottläget. Han får pucken i den där situationen. Postner hittar till Welsh och det är riktigt nära för Pettersson. Och vilka lägen Modo skapar i slutsekunderna av den här tredje perioden. Men vi går till en förlängning i den sjunde matchen. Det är 3-3 efter tre spelade perioder. Ja, de gör det igen. Leksand gör det igen. De har 48. De har 49. De har 50 liv, Leksand. De lägger sig aldrig ner. Du sa det. Pulsen var svag, men ja, den var inte sluten. De hittade energi. De har ju gjort det om och om igen. Och just nu ser vi någonstans svensk idrottshistoria eller hockeyhistoria. Vilken comeback från Leksands sida. Det är en SHL-plats i potten. Rätt mål som kommer skilja dem åt. Det är sudden death, det är match 7, den avgörande, wow. Det kan inte bli mer jämnt med det här. Modo är det bättre laget rakt igenom, men Leksand hittar sätt att göra mål i slutet av perioderna. De har gjort det om och om igen och man blir bara nästan till att imponerad kan man säga. Pucken på mål. Man ska ha mycket folk. Det kommer bli en studspuck. Någonting som dyker upp här och var. Och alla måste lägga in pucken på mål. Så säger man i sudden death. Pucken på mål. Andreas Johansson, ja, tuffa slutminuter av den tredje perioden. Hur hämtar ni kraft nu och kommer ut? Hur hämtar kraft? Ja. Nej, men det är bara att gå efter dem nu. Det är bara att gå efter dem. Kliven ut stenhårt nu eller mer? Ja, vi ska spela som vi har gjort i stort sett 60 minuter. Gå efter dem, gå och gör det jävla målet. Vilka killar kliver fram hos dig? Vilka känner du i ledaren i sådana lägen? Jag känner att det är laget. Vi har pulveriserat dem. Vi ska fortsätta göra det. Vi ska gå för det. Bryta ner dem och få den där chansen. Ska vi sätta dit den. Tack så mycket, Andreas. Tack. Det är ett hungrigt, det är ett attackglatt Modo som kommer ut. Alltså se om Leksand kan stå emot. Eller vilka som tar hand om det här i en fjärde. Får se om det är slutperioden eller om vi lirar vidare ikväll. Lena Harald. Nu ställs allt på sin spets. Det är ett läge som avgör vilket lag som spelar SHL nästa år. Och frågan är, vem helst där ute som vill bli hjälte? Ja, det finns många som vill bli det. Det finns några potentiella som har större kraft. Den här Ytterell har ju visat vilken buss han har. Vi var inne före matchen, hur het han är. Han visade också. Viktor Olofsson, tvåmålsskytt här ikväll. Ett av de vassaste vapnen för hemmalaget Modo. Ja då, det finns flera. Skröder får han någon chans framför kassen. Knut har varit inblandad i Leksands två första mål, så att det finns många. Sudden death är det alltså som gäller. Första målet skjuter det lag som gör det till SHL nästa säsong. Hamnar hos Ytterell och då provar han igen och så är det Torp som är där och plockar upp returen från Reideborn. Karlsson avväpnas och det kunde vända för post där. Han stoppas upp av Bertov. Grönberg som avgjorde senast gick till sudden death mellan de här två lagarna. Har ju bara gjort det en gång tidigare. Nu avlossar han skottet. Grönberg starkast än sargen också. Lägger ner för Karlsson, Martin Karlsson. Så Lukas Eriksson försöker vända bort på Kwiatkowski. Eriksson och så Pakulanvara. Han är där inne ju ut genom runden. Pakulanvara snor ändå tillbaka. Ja, skulle det vara på gång? Nej, Pettersson. Titta på den här chansen. Viktor Olofsson, han lägger bara in pucken. Där borta kommer han. Skjuter direkt som han ska göra. Men Haukeland har rätt vinkel på benskyddet. Vi ser här hur han skjuter ifrån med benskyddet och får det med bort pucken också. Beteckning offensivt som gäller för Leksand. Då finns Alexander Ytterell inne på isen. Filppola i teckningscirkeln mot Grönberg. Första minuterna av fjärde perioden passerat. Kwiatkowski spelar på Pettersson och tar sig inte in i zon. Härska hinner ändå först.
Karlsson. Karlsson som stoppar upp igen. Kommer fram med den där till Montpellier. Han tacklas av Rantakari. Rantakari. Som tappar pucken för Brock Montpellier. Här är möjligheten för avgörandet. Montpellier avgör! Brock Montpellier skjuter Leksand till SHL! Och säsongen som Leksands IF gör, det är helt makalöst! Ja, jag saknade ord. Vilken fantastisk match som har gjort. Alltså, komma tillbaka, de är i SHL. Naja, ja, Perra. Vad säger man? Grattis härifrån. Jag vill lufta. Inte spelmässigt kanske, men när vi kommer där. Då ligger det där. Men Perra, förklara. Jag förstår inte. Jag förstår ingenting. Men förklara för mig. Någon du måste. Det finns en jävligt vilja i dem alltså. Men de har ju en förmåga att komma tillbaka till möjligheter. Vi ser Ranta Carrera. Så han kommer inte att sova på två dygn, den här killen. Och Montpellier, han sätter ju den där skoningslös. Brock, congratulations. Oh, thank you. I have no words. What happened? I remember falling over and shooting for the corner, and I didn't even see it go in. I just saw guys tackling me, so... I said there's no words. Det är Jonas Frögren, stort grattis. Tack så mycket. Du, det var ju ett sätt att, du ska se här, avsluta karriären på det där. Det var ett sätt att avsluta karriären på det där. Fy fan. Vilka jävla killar, vilka förening, vilka fans. Det är så jävla häftigt. Hur stort är det här din karriär? Du har fyra guld, du har fyra finaler också utredd det där. Du har en lång karriär. Försök att sätta det här i perspektiv. Ja, det här slår nog fan allt. Det har varit så jävla tuff säsong och vi har bara rest oss och rest oss och rest oss. Och fått så otroligt stöd av alla fans och vi har... Ja, jag vet någonting tillbaka, hoppas jag. Leksand är kvällens stora vinnare efter det här misstaget. Rantakari dräller med pucken, Brock Montpellier tar den, hänger upp den. Och Leksand spelar SHL-hockey igen, de gör det till hösten. När de kliver in i sin 31:a säsong då i SHL eller elitserien. När Modospelarna konstaterar att Övikslaget för första gången sedan säsongen 84-85 drar igång hösten i Hockeyallsvenskan. Eller så andra säsongen.